Meteorologen är en luring, ja en riktig luring. Meteorologen är en luring och det är vi allihop. Han ritar upp en sol över platsen där du bor. Nästa dag når vattnet över dina skor. Vi bara luras, luras. Bara luras allihop och överallt. Herr domaren är en luring, ja en riktig luring. Herr domaren är en luring och det är vi allihop. Nu dömer han en kvinna för lösdriveri. Själv är han inte noga vem säng han ligger i. Vi bara luras, luras. Bara luras allihop och överallt. Generalen är en luring, ja en riktig luring. Generalen är en luring och det är vi allihop. Han eldar dig med floskler när du drar i striden ut. Själv går han under jorden när det börjar rosa krut. Vi bara luras, luras. Bara luras allihop och överallt. Farbror doktorn är en luring, ja en riktig luring. Farbror doktorn är en luring och det är vi allihop. Han skriver ut ett intyg att du är vid full vigör. Nästa dag kan hända att du säckar ihop och dör. Vi bara luras, luras. Bara luras allihop och överallt. Politikern är en luring, ja en riktig luring. Politikern är en luring och det är vi allihop. Guld och gröna skogar ska det bli när han får makt. När valet sen är över har han glömt vad han har sagt. Vi bara luras, luras. Bara luras allihop och överallt. Trubaduren är en luring, ja en riktig luring. Trubaduren är en luring och det är vi allihop. Texten och musiken har han skrivit själv tror ni. Men det är en översättning och en stulen melodi. Vi bara luras, luras. Bara luras allihop och överallt. Ja, välkommen hem. En får tacka. Fy fan, vilken resa det har varit alltså. Ja, det är jätteintressant. Jag skulle gärna åka till Egypten. Men var det en andlig resa du åkte på? Ja, det var en andlig resa. Okej. Ja. Varför ska du göra det igen då? Åka på andlig resa? Ja. Nej. Får man vara med om gruppbestraffningar för att någon har tappat humöret lite och alla får sitta på rummet och betänka sin inre själ, då vet jag att då känns det lite mer som en militärisk resa. Okej. Ja, så nej, nästa gång jag åker då blir det med människor som... Ja, men jag bestämmer själv. Ja. Vi har träffat jättetrevliga tjejer. Och en trevlig man, han var inte Moses. Men det har varit kanonmänniskor med på resan. Mm. Arrangemanget känner jag väl kanske inte passar mig så bra. Men det är ju jag. Ja. Men jag har sett pyramiderna, jag har sett delfiner, jag har åkt luftballong. Och blivit gruppbestraffad. Ja. Det är en sammanfattning för ganska mycket tusen. Hade du velat vara med? Nej. Det fanns ju inga toaletter. Nej, det fanns inga toaletter. Tänk han stanna mitt ute i öknen. Och där skulle tanterna sitta och kissa. Medan bilar åkte förbi på vägen. 4-hjulingar åkte förbi bakom dem. För de skulle sitta och kissa i öknen. Då vart jag arg. Ja, det förstår jag. Jag kan inte sitta och kissa i öknen. Så jag sa till dem, du stannar på en riktig toalett inom en timme. 10 minuter bort fanns det en mack med vanlig toalett. Aha. Och det var vårt värdpar när vi kom in där. Så de ville inte kissa i öknen. Ja, nej, nu går vi över på väsentligheter. Psyops! Jajamensan. Ja, alltså, jag tror allting är en psyop nu för tiden. Jag tror inte på någonting längre. Men här finns det i alla fall lite information. Men det är bra. Ja, det är dig som undrar vad fan som har hänt i ditt land. Och då bara information. Ja, det är inte kaos. Det är planerat. Ja, men det har vi väl trott länge, det har tyvärr. Vi trott länge. Ja, vi pratade om för ett tag sedan om en bok som heter... Ja, jag kan inte uttala det där. The Falsification of History. Ja, jag snubblade över ett par intervjuer med honom som hade... Författaren? Ja, författaren, ja. Mm. Det var länge sedan jag skrev det. Det var långt före de senaste psyoparna. Men, Okej. Ja. Men i vilket fall som helst var det lite intressant. Alltså att allt sånt här som visas mycket på film och som har skrivits mycket böcker om. Det kan man vara misstänksam emot. Som dinosaurier till exempel. Säg inte det, jag tycker de är söta. Ja, det jag säger. Fanns inte de? Nej, jag tror inte att de fanns. Jag vet inte om de finns eller inte. Det var hans åsikt. Det var hans åsikt. Ja, om inte dinosaurierna fanns det några mer exempel då? Ja, det finns för det finns sådär 6 miljoner olika exempel. Okej. Som
Pandemier till exempel. Ja, Ja. det är sant. Ja, det var mycket filmer om sånt. Usch ja. Ja. Så det kan man bli misstänksam mot. Ja. Men det finns de som inte har varit misstänksamma som... Anita Hedqvist, rejäl Ja, men tant. jag bara var tvungen att stoppa in. Det här är så sjukt. Spika igen de ovaccinerades dörrar. Jag undrar hur de känner sig idag. Lurad, dum, Ja. smart, vad tror vi? Jag vet inte. Telegraph som ju faktiskt får räknas som mainstream media. De säger att regeringen håller tillbaka data som kopplar ihop covid-jabben med... Ökad dödlighet. Jajamensan. Undrar när det kommer i våra svenska medier då. Ja, jag bara säger The Telegraph ligger 4 år efter eller något va? Ja, Alien Invasion. Ja, det har det varit mycket. Jag kommer ihåg V. Ja. Den tittade jag på när jag var ung. Ja, det tycker jag var bra då. Ja. Typiskt sån där grej som... Ja, hur mycket filmer och grejer som helst. Ja, så då då kan vi kanske- bli misstänksamma. Kanske inte heller ska sväljas då. Nej. The craft, and I got direct information from that. Okay. And my take on that, I did just remote view the amount of people on board. I also remote viewed the technology was inside, the whole decks, the pods, the whole thing on the inside. So I can see they are using antimatter and fusion technology, and they also have pods housing less than 5 million direct reptilian soldiers inside. And so they're all dormant. They're not using space. They're not eating. They're not doing anything. They're just basically just waiting to be awakened. And they're all in pods. You use the word soldier. Yes. That is a little unnerving. Yeah, I mean, the Draco race is known to be fighting wars in their genes. That's what they do. And at the same time, it's for their own safety, that they are trying to protect themselves. They don't know what's coming. They don't know who they're going to be facing. So that's why they keep those soldiers in that situation. They're not active. So when they travel through space, they just keep them in that state. Oh, so it doesn't mean they're necessarily coming here with soldiers to attack. That's correct. That doesn't mean that they're coming in to wake them up all and, to invade Earth. That's not the plan. I'm just saying that they are there on, just in case, because it is a mothership. All right, Sebastian, big question. While you were remote viewing 3i Atlas, this comet, did you pick up on any type of agenda for why it's approaching Earth? Yeah, but I don't think I want to talk about that. It's just, I believe that, yes, there is an agenda from the Dracos, but at the same time, for whatever I've seen moving forward, either way, humanity will prevail. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Tror vem som betalar hans lön. Ja, det kan man undra. Ja, det här är någon annan. Ja, Angela Ford. hon känns lite mer okej, tycker jag. Baffling Hon har också scientist. remote viewat lite grann. Jaha. Ja. Men hon säger i stort sett att det är ingen fara det här. Det kan vara bra för mänskligheten. Not harmful to the human race. Nej. Det kan till och med vara så att vi kan få lite fördelar ut om vi studerar den där. Kanske vi kanske ska få någon sån här energi. Och Ja, såna vem här vet? saker. Eller uppgraderad DNA. Ja. Det skulle vara trevligt. Ja, så jag tror mer på henne, säger vi. Ja, jag tror den som lever får se. Så är det. Ja, vi får se om hon ska spela sitt sista kort då. Ja, Werner von Brauns hembiträde, eller vad var hon? Ja, Sköterska? Sekreterare? sekreterare tror jag hon var. Ja, hon har ju berättat mycket om det här. Länge. Så, ja. Nu kommer vi till en av de absolut största psyoparna som har varit genom mänsklighetens historia, skulle jag kunna säga. Religion. Gode tid. Det ska vi inte tro på, eller på att säga. Moses kan vi börja med. Vi har pratat om Moses tidigare. Ja, han finns inte, eller hur? I den bibliska arkeologins tidiga dagar fanns det en hel del optimism om att den nya vetenskapen skulle kunna verifiera Moses existens genom att bevisa att det verkligen fanns en stor migration av människor från Egypten som så småningom erövrade och bosatte sig i Kanaan. Denna förhastade optimism grusades av den krassa verkligheten vid efterföljande utgrävningar. Vad menar de? Fanns inte Moses? Nej, Moses fanns inte. Men det fanns inget uttåg ur Egypten heller. han som skrek så in i vassen. Ja, just precis.
Nej, det fanns inget uttåg i Egypten heller. Om man tittar på det här, Inga, hur många människor det fanns. 5000 före Kristus var det inte så många. Ja, det var nog mellan 1 och 2 före Kristus det här. Men, Men om man tittar på det diagrammet så var det inte så många. Det var inte så många mellan 1 och 2 heller där. Nej. Det är då man säger, för att det här är hittepå, så vi vet ju inte när det hände eftersom det inte har hänt. Det börjar bli som Tage Danielssons sannolikhet. Men om 3 miljoner gick ut. Ja, då borde det ha varit en dipp där. Ja, det borde ha varit. Det borde det vara. Och dessutom så måste det vara helt tomt. Ja. Och egyptierna, de här gamla egyptierna, Ja. de sägs ju ha varit väldigt noggranna med att skriva upp saker. Och det finns ingenting uppskrivet om att det försvann 3 miljoner. Det finns ingenting uppskrivet om att hela deras armé blev bortspolad. Men glömde de att skriva Ja, de glömde skriva det. Jaha. Ja. Ja, du. Det finns ingenting uppskrivet om att de har några slavar där heller. Som byggde pyramiderna. Nej. Du vet, det var ju ingen kvar som kunde bygga ens en gång. Himmel, vad tråkigt. Men pyramiderna finns, de har jag sett. Ja. Noah. Ja, men fanns inte han heller? Fanns inte heller. Ja, men vad fan. Och när du googlar så får du alltså upp det kallas för en översvämningsmyt. Det är från Wikipedia. Där står det att det är en hebreisk översvämningsmyt. Ja, Wikipedia är ett sanningsforum så det måste vi tro på. Det måste vi göra. Ibland gör jag det. Ja, man får välja sina strider och sina trosläror. Ja, precis. Ja. Det finns ju massvis med såna här översvämningar. Ja. Över hela världen. Så jag säger inte att det inte har funnits några översvämningar. För det har jag säkerligen gjort alltså. På grund av naturkatastrofer och såna här saker. 270 berättelser finns över hela världen. Och flodtemat är klart dominerande bland katastrofberättelserna. Ja, så det tror jag säkert att det gjorde. Ja. Men det här med Noah. Det är ju liksom en total kopiering av det som står på de här kilskriftstavlorna från Gilgamesh. Ja. Och det är liksom, de har tagit och plockat den texten och så har de lagt till egna namn. Så Moses kanske fanns och Noah kanske fanns fast de heter Ulf och Pelle då? Ja, det heter han... Ja, Guden Ea varnar vilka ord? Utnapassis. Eller något. Fanns då de här Gilgamesh-epos och det här. Men i alla fall så Noah fanns inte. Han är en hittepå. Alltså kan inte Noahs 3 söner ha funnits där, Sem, Ham och Jafet. De kan inte heller ha funnits. Men om Sem inte har funnits, då kan det inte finnas några semiter. Då kan det ju inte finnas några antisemiter. Nej. Eller är man det om man säger att semiter inte har funnits så är man kanske antisemit. Ja, jag bara undrar. Det finns mycket att undra över. Ja, det är likadant de här skapelseberättelsen. Den är också tagen från de här gamla kilskriftstavlorna. Enuma Elish heter den. Okej. Ja, och det är 7 skapelsetavlor som beskriver hur det gick till. När världen skapades. Ja. Och så gjorde de om det till Gamla testamentet och då blev det 7 dagar istället. Alltså, innehållet är i princip detsamma. Okej. Ja. Står det att Ljungs el var där den 7:e dagen och hade dragit elen innan så att lamporna bara var tända? Ungefär. Jaha. Ja. Intressant. Mycket hittepå är det. Eller rättare sagt de har kopierat. Det var väl aldrig meningen av kilskriftstavlorna skulle hittas överhuvudtaget. Nej, det var det ju inte. Nej. Såklart. Men de som fixade Gamla testamentet och så här, de visste ju om det här. Det är det de har tagit ifrån. Ja, de har väl skapat texten så att det ska vara bra för prästen eller något. Ja, och påven och alltihopa. Så att vi ska sköta oss och vara lydiga medborgare. Lättstyrda. Det är där det går ut på alltihopa. Ja, det. Enok fick inte heller vara med. Nej. För han pratade om att det kom såna där uppifrån. Watchers, vet du. Ja. Men... Och så åkte han ju upp med dem också. Han var ju borta en sväng. Ja. Och sen kom han tillbaka. Sen åkte han för gott. Så kom han inte tillbaka någon mer. Ja. Herre min skapare. Why does Ingersoll Lockwood have a reference to Enoch on their website? They even have a free version of the Book of Enoch listed as homework for Space Force. Is it a coincidence that this moon map started being circulated after Space Force was created that directly cites the Book of Enoch?
On the map, the sun and moon are rays of cosmic energy that converts Atmos to its plasma state with a Polaris refraction point. Is it a coincidence that the Space Force logo depicts the same exact phenomena when pointed at the black hole sun? Maybe the flat plane is much bigger than we think. Do you think we are being prepped for a Star Trek future like some have suggested? Is the moon a mirrored image of our section of the plane? Is space different than the lies NASA has sold us on? The truth will set us free. Det var gamla testamentet, nu är vi inne på nya testamentet. Finns Horus med där? Nej, Jesus finns det. Jesus. Ja. Fast alltså Horus och Jesus verkar ju ha mycket likheter. Väldigt mycket likheter. Det finns några andra också, Dionysus och Mitras, det är ungefär samma sak där också. Är det sådana copycats? Ja, det är copycats. Frågan är om Horus var originalet då, eller om han också var en copycat. Ja, det vet man inte. Katt var han inte i alla fall, för han hade näbb. Ja. Ja, Maja, de hade också en sån där. Som blev släpad runt på ett kors och blev uppspikat. Han hette Pakalvutan. Ja. Ja. Jag säger, de har ingen egen fantasi. Utan det återanvänder samma story hela tiden. Ja, det är ju smart i och för sig. Då behöver man ju inte anstränga sig. Och inte nog med det. Den gode Oden sitter i träd där också. Livets träd. Ja. Ja, där ser man. Ja, det är dåligt med fantasierna. Ja, det är det tydligen. Ja. Men det här förstår du, Nag Hammadi-biblioteket. De gnostiska skrifterna som de hittade. De tycker jag faktiskt är ganska intressanta. Återigen är vi på Wikipedia. Ja, nu är vi på Wikipedia. Jag har mina principer. Ja, Vad är det som inte passar så har jag andra. Jaha. Ja, nej men i de texterna så är det ju en helt annan bild av den så kallade Jesus. För jag säger inte att det inte fanns en snubbe som hette Jesus. Det kan ha gjort. Ja, men själva storyn om honom verkar inte trovärdig. Nej, den är väldigt tillrättalagd så att vi skulle sköta oss där också. Men han säger faktiskt att Guds rike finns inom er. Vi behöver liksom inte ha några präster och biskopar. Vi behöver inte ha någon mellanlag, vi behöver inga kyrkor, vi behöver ingenting sånt där. Allt finns inom oss. Allt finns inom oss så vi kan få egna kontakten när vi vill det. Ja. Så den texten tycker jag är ganska, jag har lyssnat en del på de här olika evangelierna som Thomas evangeliet och sådana här. Jag tycker de är intressant. Ja, du tycker ju det. Jag är glad att du tycker det, för det är intressant att lära sig lite ytligt. Jag tycker att det är ganska fina sagor för all del, men ja. Jag tror mer på det än det som står i Nya testamentet om man säger så då. För att de här hade också grävt ner dem som ingen skulle få läsa så att... Jag har en jättetjock bibel om du vill läsa den. Nej, men det är det man får läsa så det vill jag inte läsa. Vill du inte läsa. Jag vill läsa det man inte fick läsa. Allt som är censurerat tror jag mer på än det som är officiellt. Jag tror varför vi känner så. Vad kan det bero på? Ja. Sen har Cliff High. Han har skrivit lite grann här på X. Det är svårt att säga X. Twitter vill jag gärna säga. Om din Gud kräver något av dig, lydnad, respekt, ritual, dyrkan, uppoffring, tillbedjan, ja men då har det att göra med någon varelses ego och inte källan till den här gemensamt delade verkligheten och din egen existens. Alla religioner är narcissistiska gudar som spelar oss vilseledda människor. Och Bibelns Tora eller Gamla testamentet är inga annat än beskrivningar av övergrepp mot människor av Elohims narcissistiska egon. En av den amerikanska regeringens farhågor inför 2027 handlar om att religioner ska kollapsa. Det är inte en farhåga för mig. Jo, men jag tror att det är det för oss allihop. För tänk dig så många religiösa människor det finns. De kommer bli tokiga. Ja. Och var hamnar vi då? Ja. I korselden. Så det finns inte heller. Ja, men i korseld mellan människor tänker jag. Ja, nej, jag vet inte, men jag tror att det är... Jag tror vi behöver inga kyrkor, vi behöver inga präster, vi behöver ingenting. Vi behöver ingen som styr det här. Nej, det håller jag med om. Nej. Jag är ostyrbar, har jag insett de sista 14 dagarna. Tålmodig har jag varit dessutom, det visste jag inte. Ja.
från den ena psyopen till den andra. 9/11. Jag tycker det är fantastiskt. Att Usama bin Laden, han satt där i sin grotta. Ja. Ja, och regisserade vad som skulle vara med på passet. Som han som är huvudperson i Matrix. Vad står det? Hade de el i grottan menar du? Ja, det måste han ha haft. För att det här... hans pass gick ut, eller ska gå ut då den 11 september 01. Ja, men eftersom de säger då att det är Usama bin Laden som har gjort det där. Så måste ju han som har fixat passet. Ja, det måste det ju vara. Ja, och Neo. Ja. Och det kan jag ju säga efter att ha rest i Egypten i 14 dagar. Det här med uppkoppling och wifi och så här, det är inte det lättaste. Så han var skicklig för att se. Ja, och i Afghanistan. Jag tror inte att det är något tätare mellan servrarna där nere. Jag tycker det är lite fascinerande just när det är ett pass. Att det var ett pass de hittade på backen där under. Du vet vilken kvalitet på det passet. Ja. Eller finns det en koppling till det där passet? Är det liksom... Jag ser kopplingar på konstiga ställen ibland, men... Det är väl foliehatten som gör. Det är förmodligen. Jag började den här veckan att titta på den här filmen. Den är 4 timmar lång. Jag har tittat på halva. Den handlar om 9/11. En mycket noggrann genomgång om 9/11 och händelseförloppet före och sådana här saker. Efter 2 timmar så var jag så snurrig i huvudet av alla namn. Jag ska försöka titta färdigt på den. Men det är en röra. Det är Al-Qaida, det är Saudiarabien, det är CIA, det är FBI, det är Bush-familjen och det är Israel. Alltså det är en röra. Och man liksom, herregud, hur fick de ihop det här överhuvudtaget kan man undra. Ja, men det är lager på lager på lager på lager. Ja. Och det är väl för att det inte ska vara lätt att genomskåda. Ja, förmodligen. Men det var intressant så länge jag orkade titta innan det bara snurrade skallen på mig. Den här bilden är fin. Alltså, det är ju ett plan som har kört in i Empire State Building 1945. Och det är ett B-25 bombplan på 79:e våningen. Och huset står kvar än idag. Ja. Snart 100 år senare. Ja. Hur kunde det vara så att 9/11-husen där, Twin Tower, inte stod emot? Ett par flygplan. Ja. Nu tror jag faktiskt, i varje fall efter att ha sett den där, att det fanns flygplan inblandade. Men det var inte de som gjorde att det ramlade. Ja, jag har ingen aning om vad som var och det kommer vi aldrig få veta heller. Men att de gick ner på det vis de gjorde, det var konstgjort. Punkt. Ja. Ingen tvekan om den saken. Men det här är rätt häftigt. Det är väldigt konstigt att många visste om i förväg också. Ja, det är intressant. Can you believe what you have been seeing on CNN today, ladies and gentlemen? Supposedly, a CNN reporter found Osama bin Laden, took a television camera crew with him, went into Osama bin Laden's hideout, interviewed him and his top leadership, his top lieutenants and colonels and generals. And he came out and told everybody, within 3 weeks, Osama bin Laden is going to attack the United States and Israel. Now, don't you think that's kind of strange, folks? You see, because the largest intelligence apparatus in the world, with the biggest budget in the history of the world, has been looking for Osama bin Laden for years and years and years, and can't find him. Some doofus, jerk-off reporter with a camera crew waltzes right into his hideout and interviews him. And if you believe it, you are one of the stupidest jerks that ever lived on the face of this earth. And whatever is going to happen that they're going to blame on Osama bin Laden, don't you even believe it. Another social engineering project to change the minds and the attitudes and the beliefs of the people of the world, and especially the United States, to bring about one world socialist totalitarian government. I wonder what Osama bin Laden's targets are supposed to be. And if they don't, if this doesn't materialize in the next 2 or 3 weeks, it will eventually materialize because they haven't succeeded in taking our freedoms away. In fact, there's been a great awakening in this country that is gaining momentum. And so I can tell you with a certainty
They must do something terrible in order to stop this backlash and regain the sympathy of the mass herds of sheeple out there. Ja du. Milton William Bill Cooper. Han var född maj 43, avled november 2001. Han blev skjuten av civilklädda poliser vid midnattstid och lämnad att dö på sin egen uppfart utan att få någon som helst hjälp. Konstigt. Hur kan det bli så? Ja, det är jättekonstigt. Han var lite för frispråkig skulle man kunna säga. Han var lite före sin tid kan man säga. Ja, och sen har det ju varit vet du, nästa stora säger klimatet skulle jag säga att alltihopa är. Prins William var där på det här mötet. Nämen. Jo, och han pratade om att det är fruktansvärt det smälter polarisen. Och sen så pratade han sen på det är väldigt eländigt här med förlust av Amazonas-skogen. Så är han där de har gjort en stor jävla väg för att de ska kunna ta sig fram. Alltså det är gjort för att man ska se, tror jag. Ja. Tror du att svensken ser? Nej, jag tror inte de pratar så mycket om den där vägen. Men det gjorde de där. Ja, det gör de rätt i. Deep in the Amazon, where air once hummed with birdsong and the scent of rain-soaked earth, there is now only the growl of bulldozers and the sting of diesel fumes. Families who have lived off the land for generations watch helplessly as their homes, livelihoods, and futures are reduced to piles of felled trees. All to build a highway for world leaders arriving to talk about saving the planet for the November COP30. Here's our report. Nothing says saving the planet quite like bulldozing tens of thousands of acres of pristine Amazon rainforest. This in a bid to build a shiny new 4-lane highway, all in preparation for a climate summit. As world leaders prepare to gather in Brazil's Belém this November for COP30, a global conference on climate action, a massive stretch of protected rainforest is being cleared. This is to make way for Avenida Liberdade, or the Avenue of Liberty. But liberty for whom exactly? Certainly not for the wildlife, indigenous communities, or the fragile ecosystem that once thrived here. Ja, vad säger man? Ja, man säger så här. Man kan undra var Greta? Ja, men så du, hon har inte tid med sånt här. Nej. Det är wax on, wax off. Hon har 10 stycken bilar för miljoner kronor. Så hon har fullt upp och håller reda på sina bilar. Hon kedjar fast upp i Norrland istället. Jaha, tog hon bilen dit? Ja, förmodligen. Nej, men det är ju bedrövligt. Då förstör de regnskogen för att kunna komma dit. Ja. Jävla idioter. Ja. Men här har vi några klimataktivister som har blivit upprörda. Jag tänker så här, att de är upprörda för att de har huggit ner en gran och gjort en julgran. Hade det inte varit bättre att de där hade varit i Brasilien och sprutat den rödfärgen på de här bulldozerna istället då? Det kan man tycka. Ja. Verkligen. Ja, det gick hett till tydligen i varje fall. Ja, det var tydligt det. Var det bastun som tog fart? Ja, jag vet inte riktigt, men det är lite... ja. Det här var någon monter som brann. Ja, det kan de ha. Men EU-länderna är överens. De ska minska utsläppen med 90% till 2040. 90% av vad? Ja, jag vet inte. Men om vi tittar hur det ser ut i Egypten så finns det mycket att slippa släppa ut. Ja, vi får i alla fall hoppas då att det inte blir någon mer vulkanutbrott, för då är det kört. Ja, du. Den förstör. Ja, hemska vulkanerna. Men gode tid. Och kungen är lite oense med sig själv där. Hur mycket ska vi betala egentligen? Ja, det kan man undrade han. Ja, hovet var väl ute sen. För det här var ju uttalande som var olämpligt. Men hovet var väl ute sen och sa att nej, men det där var ju inte ett tal. Det var ju bara på en mässa eller vad det var. Han uttalade sig politiskt, sa de. Det fick han inte göra. Men hade han gått och sagt åt andra hållet. Då hade han fått det. Då hade han fått det. Ja. Med största sannolikhet hade det inte varit några problem alls. Men jag måste bara komma tillbaka på det jag sa nyss. Vet du vad soppan kostar i Egypten? Nej. 2,50 liter. Okej. Snacka om att de inte behövde bekymra sig om tomgångskörningen där.
Ja. Global allians mot desinformation om klimatet lanseras. Ja, men det låter väl fint? Ja, men det låter jättevackert. Syftet är att motverka myter och falska uppgifter som sprids. Till exempel att klimatförändringar skulle vara en lögn. Eller att koldioxid i atmosfären är positivt. Vem har sagt att klimatförändringar är en lögn? Det är ju bara de som är woke som pratar om klimatförnekelse. Ja. Alla vet väl att klimatet finns och ändrar på sig. Och man får ju inte gå omkring och säga att koldioxid kan vara positivt. Nej, det är ju, Nej, det är ju farligt. Men om det nu är så då. Den största spannmålsskörden på över 40 år har de svenska bönderna fått nu. Tror vad det beror på. Ja. Ju mer koldioxid du har, ju mer planter kan du ha. Ja, men det är ju så. Ju mer planter, ju mer syre. Men ju mer lögner presenteras, ju oftare de sägs, desto sannare blir de. Ja. Det är väl lite roligt. Den här tycker jag är bra också. Jag tror det här var från Svenska Dagbladet. Jag svär inte på det, men jag tror det. De tycker i varje fall någon person här som heter Kjell Nordenstam. Han tycker att vi ska fängsla klimatförnekare. De ska fängslas, tycker han. Ja, men det är ju jättelätt ordnat, för det finns ingenting sånt som klimatförnekare. Nej, men i så fall kan vi börja med Trump. A new scam, green. Look, I'm all for the environmental, everything. I'm all for climate change. You know, they have new word, climate change. It used to be global warming. It's global warming. Well, that didn't work because it started coming down. They did the global cooling thing. Then they just said, we can't keep up with this. It's too much. So we'll go, perfect words, climate change. They're covered. If it rains, if it snows, if it's warm, it's climate change is destroying the world. Remember? The world was supposed to have been gone 2 years ago. They gave us 12 years, Howard, to live, right? 12 years. But that was 14 years ago. The world was going to burn up, but it got actually much cooler. They know these people. It's a little conspiracy out there. We have to investigate them immediately. They probably are being investigated. Från en klimatlögn till en annan klimatlögn. Folkomröstningen är avgjord. De tackar nej i Nora. Ja, minsann. Ja. Det var lite rekord. Valdeltagande på 43,5%. Det är över genomsnittet i svenska folkomröstningar. Ja, får de bura in allihopa det då? Ja, och 61,7% av dem röstade nej. Och 36,1 röstade ja och 2% avstod. Ja, men det är väl rätt så bra. Ja. Men sen har vi en sån här. Meteorologen är en luring, en riktig luring. Meteorologen är en luring och han gör någonting, ingenting. Nej, han säger att det är faktiskt kondensstrimma. Det är en jättevacker bild han visar. Du vet, alltså han får ju gå med skämskudde. Ja, det kan han behöva. Ja, det tror jag. Ja. Bover. A blir Å, A, E blir Ä. Ja. A, O, E, Ö. Det där med på B. Nej. Ja, det skrev de i varje fall i december nu, 2024, december 2024. Att det är falska nyheter som sprider sig väldigt snabbt. Okej, nu så slutar de med de här försöken, i varje fall i England. Ja. Ja, det är bra. Ja, men det är jättebra, för det är ju verkligen inte hälsosamt, varken för djur eller människa. Och i Danmark så har de haft jättemycket problem. Men där har de faktiskt bestämt att Danmarks veterinära livsmedelsverk har utfärdat en riktlinje. De kan avbryta det här med ordet. Bäverordet. Om de misstänker att det är risker för besättningen. Ja, men de får ju för fan inte ta i det här jävla bovären utan skyddsutrustning. Hur kan de tro att det är hälsosamt? Nej, men de får det bara för rätt att Ja. avsluta om de misstänker att det är så. Det låter bra. Norrmejerier, de la ner sin satsning. Vart det ingen försäljningssuccé? Nej. Men det roliga är att när man pratar med folk i affären, de känner inte till det här med bovär. Det borde de väl ändå göra. Nej. Inte ens de som jobbar i affären. Nej. Vi har provat. Ja. Jag är aldrig i affärer, så jag vet inte så noga. Vi har förfasats över Bill Gates som tycker vi ska äta insekter. Men tänk då på vad Arla håller på med.
att ge Bovaer till kossorna för att de ska fisa mindre. För att deras fisar skulle påverka människans klimat och fördärva det. Alltså det är så absurt i alla avseenden. Så bojkotta Arlas produkter om det inte är ekologiskt tillverkat, för då ingår inte Bovaer. Gå in på mejerikollen. I Danmark protesterar nog bönderna därför att kossorna mår inget bra, de dör. De är inte gjorda för att äta det här. Galna kosjukan visar ju det, där fick de äta kadaver, det gick åt skogen. Hur dum får människan bli? Herr Gurka kan man lita på. Nu som vill kan ha. man snart lita på den igen. Det var ingen som ville ha den där. Vad konstigt. Nej, men det skulle vara roligt att faktiskt höra. Faktiskt. Ja. Vad folk tänkte. Ja. Jag blir så glad. Skadeglad lite grann också. Men mest bara glad. För jag tycker det är för jävligt att hålla på det här viset. Och det är ju nya grejer på ingång. Alltså EU ska ju införa en ny frölag. Och sen en ny GMO-lag. Och det låter som förenklingar och jättebra. Men alltså frölagen kräver att nästan allt odlingsmaterial ska registreras och testas inom ett system som är byggt för industriellt jordbruk. För stora bolag är det enkelt. För små företag som Runobergs eller ideella bevarandenätverk är det nästan omöjligt. Och då kommer sorter att försvinna, inte för att de är dåliga, utan för att de passar inte i mallen. Och du får ju ingen genetisk variation och du får heller ingen matsuveränitet då. Och samtidigt som de driver igenom en GMO-lag där många genredigerade växter inte längre ska räknas som GMO. Det ska inte vara någon märkning och ingen riskbedömning och ingen spårbarhet. Och det betyder att växter som används i mat, foder och naturrestaurering kan vara genredigerade och ägda utan att vi får veta det. Och det känns inget bra. Nej. Så det gäller att handla så mycket som möjligt från de här Vi fick reklam från dem häromdagen nu. Att det var dags att köpa fröer inför våren som de hade fått in. Då är det vi ska göra. För alltså enfald jämfört med mångfald, det nästan hörs ju. Jo. Eller hur? All this money so that your apple wouldn't brown when sliced. So there's non-browning apple and non-browning potato. It uses something called double-stranded RNA. A little piece of RNA is created in these crops that silence the gene that normally causes the browning. Now, many scientists all over the world are concerned that that little snippet that we eat might reprogram or silence our DNA. And I'll give you an example. Honeybees were fed a double-stranded RNA meal, a single meal, that was supposed to be like a control. In other words, no effect whatsoever. Over the period of the next few weeks, over 1,400 genes changed levels of expression compared to those that didn't have that meal. So that's 10% of the genome. We also know that certain mice can change their gene expression when they are eating double-stranded RNA. So now we have potatoes and apples that might change our genetic expression. I think that's extremely dangerous. Our regulatory agencies are not prepared to regulate and test the effects of double-stranded RNA. And in spite of those peer-reviewed published studies, the USDA allowed it on. After hearing this, you're going to understand why you should avoid eating baby carrots. Most people don't realize this, but baby carrots aren't real. In nature, there's no such thing as a baby carrot. A true baby carrot would be one pulled early from the ground, small, fresh, and untouched. But the ones you see at the grocery store, they're a total marketing trick. Companies take full-size carrots, the ones that are too ugly, twisted, or damaged to sell, and they shave them down, cut them into little pieces, and reshape them. Then, to make them look perfect and clean, they soak them in chlorine. That's right, chlorine, the same chemical used to disinfect swimming pools. They bleach the carrots to kill bacteria, stop them from turning slimy, and make them look artificially fresh for weeks. So think about it before buying baby carrots again. Make sure to share this with someone who needs to hear this. Gode tid. Man kan inte lita på herr Gurka, man kan inte lita på herr Morot. Nej, herr Morot kan man inte lita på. En gurka kan man lita på nu för tiden. Det kan man kanske, ja. Nej, men det inte herr Potatis heller, går att lita på. Ja, men hur de håller på och kladdar. Ja.
Ja, sen är det rapporter om att hbtq-karaktärer i tv-serier kommer att bli färre. Är det så att de filmerna inte går så bra? Kan det vara så? Kan det vara så? Är det något som går bra som sänds på tv? Nej, jag vet inte. Ja, jag är väldigt oroad nu. Utbildare och lärare. För den ökad intolerans med hbtqi i skolan. Ja, vad kan det bero på? Kan det bero på att de propagerar för det hela tiden och folk börjar bli jävligt trötta på det? Ja, det tror jag. Men det har inte Ursula fattat. 3,6 miljarder för att finansiera bögar. Nej, men nu får de väl ändå ge sig. Jag har ingenting emot människor som är lesbiska eller bög. Eller, Nej, alltså de får göra vad fan de vill. Ja. Men jag vill ju inte betala för dem. Nej. Det får de väl göra själva. Betala för att de ska bli fler. Nej, eller hur det låter ju ologiskt det också. Det går inte. Nej, det går inte. Nej. Antingen är man också är man inte. Tänker jag. Och så har det varit krig på SVT, vet du. De har ju fulklippt. Nej, de har inte fulklippt. Om de hade fulklippt. Men det är inte det de har gjort. De har klippt ihop en ny film. De har ljugit. Så in i helvete. De har kört en liten psyop, skulle man kunna säga. Nej, men vad hette våra program nu igen då? Ja, och så var det upprörande för det fanns ett konto på X. Nej, som sa att det var falska länkar. Förstår du? Och sen så kom de fram till att det var bevis som hade ändrat länkarna. Det är skämskudde på Rapport också. Ja, på allt. Och SVT Nyheter, det här är en gammal då, den från 2020, där de säger att Trump sa att man skulle injicera desinfektionsmedel. Nej, det sa han inte. Men alltså det här är lite, om Trump så har de ljugit. Konsekvent och hela tiden. Ja, om man säger, jag kan ge ett exempel alltså från 2016 som en av de första sakerna som säger, men vad säger ni? Menar ni verkligen det? När han stod och höll tal inför valet 2016. När han säger, jag hatar, I hate Mexican, och så klippte de. Man såg hela, flera år senare så sa jag att jag hatar mexikanska gäng som kör med trafficking och droger. Ja. Det var inte alls samma innehåll. Nej, det är lite skillnad. Ja. Väldigt, och blodbad ska vi inte prata om. Nej, det ska vi inte prata om. Nej, det är ju så här de jobbar. Ja. Kära tiden. Rapport och Aktuellt. Ja. Dra åt helvete. Och så säger de att det är bra att de har blivit uppmärksammats. Vi kan uppmärksamma er på flera exempel. Men vad då bra? Är det inte bättre om ni själva vet att ni gör fel och låter bli? Ja, det kan man tycka. Duktig idiot kan man tänka. Ja, men nu förstår du. Nu ska medierna starta samarbete mot falska nyheter. Hur svårt kan det vara att ha äkta nyheter? Ni har en hel stab som kollar på nyheter. Ni har en massa journalister. Nej, men vad då startar samarbete mot falska? Det är mot sig själva då? Ja! Har de tänkt på det, tror du? Nej. De har inte tänkt överhuvudtaget. Alltså det är så absurt. Och så kan ju SVT sluta skicka sina programledare och deras makar på lyxsemester också. Man blir bara så trött. Men korruptionen är ju total. Ja, på skattegården. Ja, men alltså, nu, jag är tillbaka till Egypten 52 gånger i kvarten. Där fick man muta sig fram. Ja. Så jag har betalat mutor för första gången i mitt liv. Och så säger alla då att vad de är korrumperade. Ja, men det är inget bättre i Sverige, säger jag då. Jo, nej, det är bara inte lika öppet. Men nu börjar det bli öppet. Ja. Och jag tycker heller inte att SVT:s personal ska stupa skallen av sig på skattebetalarnas konto. Nej, varför skulle de få göra det? Ja, det kan man undra. Det stora tv-maskineriet får vila. Och vi har pratat om att vi ska äta middag på stan. Och alla är ju i stort sett lediga. Så alla ska ju på något sätt fira den här kvällen. Och på resan tillbaka från dagens sista jobb i bilen så säger ikväll ska vi bli spritfulla, Micke. Och när chefen säger det, då blir man ju glad och tänker jag vad kul. Då har vi fest. Vi börjar på hotellet med en förfest. Vi åker ner och äter på stan och vi kommer tillbaka till hotellet för någon eftersläckning. Och då är vi kanske, jag vet inte, 10-15, kanske till och med 20. Vi är ju 50 pers totalt. Den här bilden är så fin. Ja, den är underbar. Det är liksom säger allt press.
Det står så här i texten. En rapport från en av de västerländska mainstream-medierna i början av kriget. Den är nu fullständigt legendarisk. En reporter under stor stress inför bombningen. Och så en dam med shoppingkassen som av misstag går in i bilden. Och så väntar de på att när killen ska sluta rulla på marken så hon kan passera. Den är fin. Ja, den är så lur, fin alltså. Lur. Ja. Och så här var det nu, förstår du. Nu har ju Ryssland bombat polska järnvägar, säger de. Jaha. Ja, det var nu i veckan här, förstår du. Det har jag missat. Ja, och då har de tagit 2 personer som ligger bakom explosionen. Och så säger de att det var 2 ukrainare. Jaha. Ja, men de, förstår du, de samarbetat med Ryssland. Ja, såklart. Och jag bara undrar, liksom, okej, de här järnvägen, kan de använda till att frakta vapen och sånt här. Men varför skulle Ryssland försöka sabotera järnvägen inne i Polen, när de lika gärna kan dö ut alla vapnen när de väl har kommit in i Ukraina? Det kan man undra. Jag tror inte ett ord på det. Jag tror inte ett skit på det. Psyops. Ja. Inte mycket jag tror på. Jag tror inte på de här bilderna heller. Ingen av de bilderna är helt ny. Det ena är från svensk media. De har grävt ner någonting där. Eller photoshoppat. Ja, antingen eller. Ja, du. Det är media i ett nötskal. Men de har ju varit tvungna att vara lite ärliga här. Jaha, hur känns det då, tror du? Det måste kännas skitjobbigt faktiskt. Ukrainska ministrar petas i korruptionsskandal. Ja, det har varit en jättekorruptionsskandal där. Men. Jo. Zelensky då, hur går det för han? Ja, än så länge så håller de honom liksom bakom ryggen där. Ja, han inför sanktioner efter skandalen. Ja, du förstår det. Ja. Han byggde sig en guldtoalett, den ena snubben där. Det känns viktigt. Ja, herregud. Och sen ska vi bygga drönarfabriker åt Ukraina här. I Skandinavien. Sverige satsar betydande summor, men för fan, vi har ju inte råd med någonting. Och samtidigt som det ukrainska drönarföretagen utreder omfattande korruption, så satsar Sverige betydande summor i dem. Ja. Visst är det bra? Ja. Japp. Men vad är det här då? Ja. Zelenskys medarbetare skär hundratals miljoner för energiinfrastruktur. Hans medarbetare flyr till Israel efter att det blir offentligt. Och EU ger 200 miljoner euro till Ukraina för att återställa och stärka Ukrainas energimotståndskraft. Och EU kompletterar bokstavligt talat bara det som Zelensky stjäl och genom sina kompisar där. Han stjäl, de ger mer, han stjäl mer, så de ger mer. Och cykeln fortsätter. De måste skratta sig sjuka bakom kamerorna. Men så Zelensky, han har ju kunnat det där med att roffa åt sig pengar väldigt länge. Det har varit hans grej länge. Ноги замкни, Моня. Замкнул, там не падает. Быстрее. Саня, я даже подбился. Давай. Пам'ятайте, у вас мало часу. Плітом спускайся назад, біжіть. Швидше. Саша, давай. Виходьте. Ще швидше! Как это можно? Газуй! You know, what is Zelensky? In America, he's a hero. He's a real warrior. He's got that nice green, warrior suit on. And here's the truth. And people know parts of this story, but they don't know it in its cleanest narrative. So he was a totally apolitical. He was an outsider to politics, zero experience or interest in government or politics. He was a comedian, and with no manifesto, no party ties. And he does a TV show, a planned TV show called Servant of the People. And the main character
in the show, does a YouTube video that calls out oligarchs and corruption, and eventually becomes popular and is drafted as a protest candidate and eventually becomes president. So Zelensky played on a TV show a person who becomes president by popular demand. In real life, the TV show is supported by an oligarch named Kolomoisky, who owned the TV channel. And Kolomoisky did a huge nonstop promo on that TV show to make it the #1 show. Primetime slots and ads everywhere and crossovers with the news and what have you. 2018, a year before the show goes off the air, Zelensky forms a political party called Servant of the People, the same title as the show. And in no press release, secretly done, and then he does another season of the show. And in April of 2019, he announces his actual candidacy on Instagram. He has no campaign, no rallies, no real platform. He skips the presidential debates others attended. He avoids press conferences, and the few that he did were in the beginning were really bad. And Kolomoisky's TV channel gave Zelensky's campaign endless airtime and favorable polls and went after his enemies. The U.S. intelligence agencies, CIA and NSA, helped, U.S. spending $5 billion, by the way, on democracy campaigns in Ukraine, funneled through NGOs. And USAID embeds advisors in his organization to help with the campaign. I'm almost done. And on election day, Zelensky wins with 73% of the vote. And then the war happens with Russia, and he declares martial law, and he ends elections. There's supposed to be an election in 2024. That's what we get for our democracy money. And quite literally, he is an actor in a carefully designed television show. He is a construct, like Epstein is a construct, meaning he's a created entity. Den ukrainske miljardären Ihor Kolominsky, vars massiva förmögenhet och connection till Dominion-maskinerna, tänker jag, och hans kriminella verksamhet, det ledde till att Zelensky valdes 2019. Uttalande att han inte tror att Mindik, som var en av hans hantlangare, alltså, kunde ha... fast nu alltså. Jaha, han åkte fast han. Ja, jag har varit borta ett tag. Jag förklarar lite. Att han inte tror då i alla fall att han skulle ha stulit miljontals dollar på egen hand. Och han säger att Zelensky var huvudpersonen i den här planen. Går han emot honom nu alltså? Ja, det är svårt att veta. Det finns systematiska problem i Ukrainas försvarsupphandling kopplade till korrupt verksamhet begången av en grupp som är ledd av Timur Mindik, som har blivit föremål för en utredning om korruption inom energisektorn också. Ja, nej, han har väl pistolen mot tidningen, så han bestämmer kanske inte själv om han hamnar i rubriken eller inte. Ja, nu har vi Epstein. Ja. Han är också en psyop. En helomvändning säger de att Trump har gjort. Vem kunde se den komma? Ja, jag kan säga att jag kunde se den vändningen komma. Ja, och jag ser en vändning till. Jag tror inte vi kommer att få veta så värst mycket mer i närtid i alla fall. Nej. Men jag tror att det hela tiden handlar om att det här måste upp till ytan så det ligger högt upp i folks medvetande. Ja. Och så kommer det att vara nu ett tag framöver tills de kanske ger oss någon information. Det var en psyop till. Ja. Obama. Side down. Ja, alla svenskar som hyllar Obama framstår nu som idioter med noll koll. Bror hans går ut med bevis mot Barack Hussein Obama. Ja. Att han var född i Kenya över det här. Vi har pratat om det tidigare. Ja, så det är gamla nyheter det blir som nya. Ja, det är det. Men nu har han i alla fall byggt sig en fästning. Det var inte festligt. Nej, det var inte festligt. Fy fan vad fult. Ett kommandocenter för inbördeskriget i Chicago för att koordinera det kommande inbördeskriget mot president Trump. Okej. Ja. Ska vi titta på den på film för att men se det hela den ser ut? Hoppas den är finare på insidan för hans egen skull. Nej. Och där har du insidan. Ja, den var inte så vacker. Men du, visst får man lite associationer när man ser den där? Ja, det är lite Vatikanen-associationer där. Snake.
Och sen, ett av de här är Obamas frihetstorn och det andra är Nordkoreas vakttorn. Ja, det är svårt att gissa vilket faktiskt. Ja, det är det faktiskt. Ja. Det är lite besvärligt det där. Ja, vi bara måste ju nämna lite grann om det här demokratiskölden. Har vi en sån? Ja, EU har en sån, vet du. Nej men gud så bra. Ja, det har infört dem nu, förstår du. Demokrati tycker jag är ett så fint ord. För att EU är byggt på demokratins grund. Det här är från Europakonventionen, alltså deras bilder som de har lagt ut. Men demokratin behöver omsorg och förnyelse, särskilt till 70%, och européerna fruktar utländsk inblandning i val. Är det vi som är den utländska inblandningen? Ja, man kan ju fråga, vi pratar med dem i Rumänien då, hur inte de fruktar EUs inblandning av valen. Ja, det håller jag med om. Det kan man säga. På något sätt så är det tillbaka kaka hela tiden. Ja. 79% är oroliga för att jag håller med om det. 79% är oroliga för att de som röstar baserar sina beslut på disinformation. Ja, jag är väldigt orolig för att de som röstar baserar sina beslut på mainstream media. Ja, desinformation. Ja, desinformation. Ja. Och 49% säger att det finns en ökande misstro mot demokratiska institutioner och processer. Nej, det borde vara högre. Ja, det borde vara mycket högre. Ja. Men det var i maj så det kanske har ökat sedan dess. Ja, kanske det. Okej. Och så säger de att 56% är nöjda med medias frihet och oberoende. Och mångfald. Ja. Hur fulla var de när de ställde frågan, undrar jag. Eller när de svarade. Ja, rättare sagt. Ja, förlåt då. Och så säger de att bara 18% verifierar information på andra plattformar. Ja, då frågar jag, var ska man verifiera den informationen då? Ja, men alltså... Om man börjar tycker de att man ska ja. Men om det räcker med att göra det så här enkelt. Har du någon gång varit med i tidningen? Har du någon gång varit så du vet vad som har hänt? En hundtävling eller vad fan som helst. Så ser du ju, de klarar inte av att rapportera korrekt. Nej. Och hur ska det då vara med stora komplexa saker? Det är klart de inte kan det. Nej. The New European Democracy Shield. Vad är detta? Karja. Det har varit många kaka där. Jag ber om ursäkt. Ja. Vi måste försvara demokratin bättre. Vi måste ha faktabaserade debatter. Och rättvisa val. Men då måste man ju släppa fram dem i massmedia också. Det har ju inte hänt än. Nej. Ja. Jag lekte hänga gubbe i skolan, gjorde ni det? Om det är någon som har glömt hur det gick till så var det då att en tant tänkte på vad som helst i hela världen. Och sen skulle en 8-åring i taget gissa en bokstav vad det kunde vara tanten tänkte på. Och varenda gång en 8-åring gissade fel, då byggde vi en liten ställning till en liten gubbe så att han kunde ta livet av sig. Hur sjukt det kunde varit vilken bild som helst. En segelbåt, en flagga, ett hus. Men vår lärare bestämde att vi kör på självmord, det gör vi. Så barnen lär sig att små misstag kan få stora konsekvenser. Eller vad är syftet? En jävla press att sätta på oss elever, kan jag tycka. Albin, ditt dyslektiska jävla helvete. Gissar du fel nu så dör han. Vi var 8 år, vi hade ju för fan frågor. Så fröken, vad är det för streck där? Det är snea, det får staga upp. Utan den kan inte hänga över. Tänk på det om ni ska bygga. Bygg med sån sneva. För det klappar direkt annars. Det slöseri med virke. Det finns ingen spik i världen som kan hålla det där. Utan ni får bygga. Man kan trilla ner och slå sig om man inte har så. Jag tyckte det var en liten ny vinkling med hänga gubbe där. Ja. Han har ju faktiskt rätt i. Han har rätt. Och här tänker jag, hon har fel. Ja, absolut. Jag tycker inte att 7-åringar som ska lära sig skriva och läsa och lära sig umgås med varann ska jobba med AI. Nej. Det måste väl vara bättre, istället för att lära dem inlärd hjälplöshet, lära dem lite kreativitet. Absolut. Sen kan de absolut komplettera med AI så småningom. Ja, men först måste de ju kunna någonting. Ja, för det första så tycker jag, kan man lita på att AI har rätt? Nej. Nej, det kan man inte. Vi ska utbilda elever i
hur man är en demokratisk medborgare. Den raden tänker jag, vi ska lära eleverna att bli får. Ja, det är ju faktiskt vad det står. Ja. Och inte tänka själva överhuvudtaget. Nej, tänka själv är dumt. Och sen så står det att man ska skriva berättelser och använda AI för att göra bilder. För då måste man beskriva med adjektiv. Men är det inte bättre om barnen ritar? Ja. Skapar? Ja. Jag förstår inte. Nej, det gör inte jag. Men Linnea kanske har haft för mycket dataumgänge själv. Ja, och då är det ju lätt att kanske tro att det ska vara bra. Ja, det. Och någon har skrivit så här: om jag vore ett ondskefullt geni, då skulle jag överväga att skapa ett nytt samhälle där barn indoktrineras och ges falska minnen. Och det är ju lite det handlar om. Det är lite det handlar om, ja. Att de absolut inte ska tänka själva utan titta. Ja, det står där. Inlärd hjälplöshet. Ja. Nej, det går bort. Och vad har vi här då? Är det sagan om ringen nu igen? Det är sagan om ringen, ja. Frodo, han undrar vad det är de ska luta sig mot, eller ska jag säga. Och då säger Sam det att det finns faktiskt goda saker i världen. Det är värt att fightas för, eller att kämpa för. Ja. Även fast jag ibland undrar hur mycket godhet det finns i världen just nu. Jo, men det gör det. Ja. Det gör det. Otto fick ett nytt hem i varje fall. Fick Otto ett nytt hem? Nej, Otto fick ett nytt hem. Varför behövde han ett sånt? Ja, det var inte så snällt. Hans ägare hade dragit och lämnat Otto kvar. Det var inte snällt alls. Det var inte alls snällt. Men de hade lagt ut det här på Facebook, tror jag det var. Bara på ett par timmar så fick de 200 svar om folk som ville ta hand om Otto. Hoppas att du fick ett bra Otto. Please tell me how the hell we've gone from this Marry you and take you home. and this Love was made for me and you. to this Drop it on the bitch, make it nasty. and this. I wanna spit, I wanna go, I wanna gag, I wanna joke. Yes, don't worry. I can tell you, the people in charge of the world notice that music can strongly influence or even control people's thoughts, feelings, and actions. They notice that when the music is peaceful and positive, the people who listen to it are typically peaceful and positive. They decided that people who are peaceful and positive typically aren't the easiest to control, so they had to start changing the music. They based all of the music around degeneracy, stress, and problems, and now the people who listen to that music are stressed out degenerates with problems. Let's not forget how they literally changed the frequency of the music to cause even more issues. As wrong as it is, it's actually pretty smart if you want to control the world. If you don't want to be controlled, the best thing you could possibly do is listen to peaceful and positive music at 432 hertz instead of the mainstream stressful music at 440 hertz. Ja, bada i sån skitmusik eller bada i vacker musik, det är väldigt olika. Man mår bättre för det sista. Vem var det som pratade? Var du som pratade på jysk att de inte fick stänga av musiken? Ja, de får inte stänga av. Alltså jag fick puls där inne. Jag mådde så dåligt. Jag fick gå ut. Och jag sa först, kan ni stänga av musiken? Det är ju så stressande. Nej, jag får inte det. Det är fler som har bett om det. Men Jysks ledning vill att vi spelar det här. Och det fanns ingen anledning att spela det där om man inte vill att folk ska må dåligt. Det var så hemskt. Så Jysk kan ta sig brasan. Han mådde rätt dåligt själv av att stå i det där. Ja, det var en kvinna, men hon mådde dåligt av att stå i det där. Det är hennes arbetsmiljö. Fy fan. Nej, ska vi ta och dra en spader och se vad som händer? Ja. Ja, det här med Epstein är ju jätteintressant. Så vi tänkte faktiskt fråga lite om vi kommer att få veta någonting om det här med vem som ligger bakom allt som har hänt på de här Epstein Island. Får man reda i det liksom? Ja, få någon form av översiktsbild där vi får lite, kanske inte alla detaljer, det vill jag inte ha. Men det är så rörigt, det är lite här och det är lite där och så var det den och så var det det. Och det. Nej. Innan jag kuperar så vill jag bara säga, Johanna, 1000 tack. Har ni sett? Så enormt vackra grytlappar. Nu ska vi laga mat med andakt hela julhelgen. Ska din man laga mat? Ja, men jag kan plocka ut ur ugnen och så. Jättefina. 1000 tack, Johanna. Ja, vi får väl se vad korten och universum har att säga.
sig på att säga att nästa fredag får ni klara er utan oss igen. Ja, hur det nu ska gå. Ja. Ett S i bägare. Och narren. 2 i stav. 3 i mynt. Så har vi lilla magiker. Ni ska se vad jag tar vägen med dig där. Oj. S i svärd. Ja, frågan var ju, kommer vi att få någon form av övergripande Rätsida. helhetsbild? Ja. Och det kommer vi att få, både bokstavligt talat och känslomässigt tavlat. Och det kommer att skicka ut oss på en ny resa. Ja, det tror jag. Tror jag. För det här är så vidrigt. De står här och tittar nu och funderar, hur ska vi presentera det här för folk så att de inte går sönder helt och hållet, utan att de ändå orkar hålla sinnet kvar. På Det något har de vis. jobbat på ett tag. Det har de jobbat på rätt länge. På länge. Och frågan är om vi får den hela sanningen eller om det är en liten skådespelarinsats vi kommer att få se. För han har ju tillgång till allt. Ja. Så det vet vi inte. Det kan ju vara allt och det kan vara en psyop igen. Ja, eller en väldigt begränsad. Ja. Och det kanske är bara bra. Och Men- därifrån ska vi ge oss ut på nytt. Nej men du, vi kommer ju att få reda på helt klart. Ja. Och den här, han är ju sanningstalare, han är ju advokat, han har ju hand om rättegångar, han har hand om papper, han är... Men det bråkas nog lite om vad man ska släppa eller inte släppa. Ja. Det kan man ju Det kan man väl förstå också. Förstå. Ja men det går ju från minsta lilla tjänsteman på en skola upp till högsta politikernivå. Ja. Så det kan man väl fatta att det kommer att vara svårt. Men en hel del kommer att vara stängt för oss. Vi kommer inte att få reda på allt. Och en del kommer att vara lite psyops. Ja. Det kommer att komma mer i varje fall. Ja, det kommer mer och det var ju väldigt trevligt. Och då skulle jag vilja säga så här, kommer vi att veta något mer i år? Det är en bra fråga. Ja, jag klyver mitt i här, får vi se vad han säger. Ja. Men du, det var ju lite hoppfullt. 3S som står för ja och nystart. Ja. Och den är ju Fantastiskt. materiell, den är verbal och den är känslomässig. Men snälla någon, vad roligt! Ja men du, nu kan vi vila i 14 dagar. Ja, för det blir ingen nästa vecka. Nej, det går ju tyvärr. inte då. En del som ska ut och vara märkvärdiga och jobba och så. Ja, dumhet. Himla dumhet. Hörni, ha det så himla gott. Tusen tack för att ni Tack, gillar tack. och delar och är våra bästa lyssnare. Kram! Tack, hej. Hej!